Här kommer vi med en rörelsepaus som vi vill att ni testar. Ni testar den, ni kommer få 4 övningar, ni kommer göra det här 4 varv och så kör ni 30 sekunder på varje övning. Mellan varje runda behöver ni så tar ni lite vila. 4 övningar, ska vi köra Per? Ja, men vi kör tycker jag. Första övningen är väderkvarnar, så vi kommer gå ut brett med fötterna. Tårna pekar lite snett utåt. Motsatt hand går mot motsatt knä, vad eller fot, andra armen uppåt. Sitter man, hur gör man då Per? Yes, då gör vi ungefär på samma sätt fast då sittandes. Sträck ner mot tån och andra armen upp. Och så från sida till sida. Och det är ju 30 sekunder. Och i början kanske man är lite stel. Så ta det lugnt i din takt och så försök få ut rörelserna. Vad har vi för andra övning? Yes, där jobbar vi med att vi ska försöka nå våra tår. Sträcka ut baksidan. Sittandes gör vi så på det här sättet. Kommer ner, tar tag i tårna. Håller ungefär 2-3 sekunder. Och sen långsamt upp. Ja, stående samma sak. Benen ganska raka, men lite lätt böjda ändå. Det låter lite knepigt, men som sagt, tänk att de inte är översträckta bara. Ner, och så håller vi 2-3 sekunder. Tryck i hälarna, skjut bakrumpan, och så går vi upp. Och så gör vi det här 30 sekunder. Det ska kännas i baksidan av låren, kanske lite i ryggen också. Tredje övningen. Nu ska vi gå in på axlarna, Per. Jag tänker att vi ska göra axelcirklar. Så axlarna utåt sidan, fixera axlarna, och så tar vi och gör cirklar. Och här spelar såklart ingen roll vilket håll du gör, så du kan göra framåt eller bakåt. Eller på varandra kanske. Ja, ska man fixa varandra lite? Ja, exakt. Så håll er borta från varandra. Det är mitt tips. Hastigheten spelar heller ingen roll, men håll axlarna fixerade. Vill du göra den här lite svårare, om du är stående, ställ dig på ett ben. Och kolla här. Kolla! Där har vi det. Här har vi det, ja. Fjärde övningen, vad har vi för något? Yes, då har vi wall slides. Då behöver vi en vägg. Ja, just det behöver vi. Vi måste sticka med väggen. Kom. Häng med. Och den här kan vi göra sittandes på marken som jag gör. Så vi fixerar armarna ungefär 90 grader mot väggen. Armbågarna i och försöka ha händerna i också här. Pressa svanken också mot väggen så att du känner att du har tryck där. Och sen så jobbar vi uppåt sträck. Och kommer ner. Ja, det här är en jobbig övning, en övning som många borde göra mer av. Och försök trycka rumpa, nedre rygg, axlar, armbågar, händer mot väggen. Kan ni även hälarna? Här var man stel, då? Det här är en bra övning. Jag skiljer på stolen. Skaka loss lite mellan, det är 4 varv, eller hur? Jajamän, 4 varv. Och som alltid, gör det du kan. Är det någon övning du känner att den är svår eller den känns fel, byt ut den. Ta inte bort den övningen, byt ut den. 4 övningar, 4 varv. Kör så du ryker. Jajamän, kör vi.